svagt uppåt. 0,24 Standard & Poor, Dow 0,03 och Nasdaq 0,4. Det jag hade tänkt prata om idag är Epiroc och lite grann om gruvunderleverantörerna. Och de vi följer är ju Sandvik och Metso. Och Epiroc hade en kapitalmarknadsdag förra veckan, eller dagar rättare sagt, det var torsdag eftermiddag och fredag morgon, där de gick igenom hur gruvkonjunkturen ser ut, men framförallt var det ett fokus på gruvautomatisering och elektrifiering. Och det är två trender som driver tillväxten just nu. Man har mer elektrisk utrustning och man kopplar upp den med olika digitala lösningar. Och Epiroc hävdar att man är ledande på det här området när det gäller digitala lösningar. Sandvik hävdar också att man är ledande. Och de har lite olika nischer, så att Epirocs definition är att man tar alla marknadssegment, underjord och ovanjord, och blandat mellan de här, då är man marknadsledande. Sandvik hävdar att om man tittar på segmentet lastare eller loaders, då är de starkast. Ja, men det viktiga här, det är att gruvkonjunkturen och investeringarna fortsätter att vara hyfsat starkt. De upprepar sin prognos om en oförändrad efterfrågan under andra kvartalet, relativt första kvartalet. Men de säger egentligen ingenting mer om konjunkturen. Så att jag tolkar det som att man bara upprepar sin prognos men vill i övrigt inte kommentera så mycket om den kortsiktiga utvecklingen, utan pekar på den långsiktiga utvecklingen som betydligt mer intressant. Vår synpunkt är dock att Epiroc är ganska högt värderat. EV/EBIT 19, det är ett av de högsta värderingarna på svenska börsen. Nästan nivå med Atlas som faktiskt har passerat dem nu och har en ännu högre värdering. Men det vi ser nu, det är att det inte är någon jättefart i beställningsingång eller orderingången för de här gruvunderleverantörerna. Så både Epiroc och Sandvik noterar då att gruvutrustningsdelen, där faller volymerna från höga nivåer förra året. Så att det är lite svagare på orderingångssidan. Och vi tycker att vill man vara exponerad mot gruvcykeln, som inte är jätteboomande just nu, men om man vill vara exponerad mot den cykeln på lite längre sikt, då tycker vi att både Sandvik framförallt men även Metso är lite mer prisvärda alternativ än Epiroc, som vi tycker kanske lite för dyrt. Men det är ett fantastiskt välskött bolag och vi tycker att de är värda 205 kronor ungefär där de står idag, så vi har en behållrekommendation. Och de har ju en väldigt imponerande förvärvsagenda. De har lagt till 10% av försäljningen i år bara för förvärv. Så att det är ett bra bolag, så vill man ha högsta kvalitet kan man välja Epiroc. Vill man, som vi tror, satsa på de lite lägre värderade bolagen Sandvik och Metso, så köper man dem istället. Ja, det var allt från Pareto-desken idag. Så hörs vi imorgon igen. Hej då!